Hej! Vi befinner oss i lokalen Identitet där vi brukar jobba eller skapa våra föreställningar, filmer och Balkanien Film Festival. Festival som är nu 10:e år förbereder vi här i Sverige. Jo, det är inte enkla situationen just nu att besöka biograf eller vilken teater som helst, allmänna platser, för att det är en isoleringsrekommendation när det gäller hälsomyndigheten med tanke på pandemin som är nu med oss i sista år. Under det senaste, alltså sista året. Men vi fortsätter jobba vidare. Vi är tacksamma för att Stockholms stad har anordnat en sån presentation under Stockholms kulturnatt, och vi känner oss väldigt delaktiga i den med tanke att vi befinner oss på Odengatan 15, Vasastan, Östermalm och hela Stockholm förstås, och hela Sverige, för att vi verkar eller skapar våra teaterföreställningar och filmer och allt vi gör inom kultur för hela Sverige, och man kan säga hela Norden. Vi har hittills haft 3, 4, 5, 6 föreställningar som vi spelar då och då som frilansargrupp. Så fort vi hittar en plats att spela, då är vi där. Då gjorde vi en barnteaterföreställning, Pojke pojke, Empress Helena eller Tsaritsa Jelena, moder till Konstantin the Great, alltså Konstantin den store. Om honom gör vi, eller om henne gör vi precis, eller har påbörjat en film. Men det ni hann se nu, det är lite kostymer från filmen som vi precis håller på med att göra. Sen har vi Stålkrigarinnor, Kvinnor i första världskriget, både som teaterföreställning men även som film, som hade premiär 2018, precis 100 år efter avslutningen av första världskriget. Och just nu gör vi en rolig berättelse om Mileva Maric Einstein. De två omskakade värld 1905 genom att skapa 5 olika vetenskapliga teorier som skakade dåvarande vetenskapsvärld. De flesta av dem kopplas ihop med Albert, men egentligen det är hon som stod lika mycket bakom dem, för att hon var en duktig, till och med genial matematiker som hamnade i Polyteknikum, enda skolan i Zürich, för att studera fysik vidare, för att hon var bra matematiker. Och han med sina 17 år, 3 år yngre än henne, hamnade dit för att han kunde inte komma på universitet. Även om killarna hade möjlighet att studera, kvinnorna hade väldigt svårt att komma in på någon universitet. Det ni ser ovanpå mig, det är min kostym från föreställningen Mileva Maric Einstein. Äldre kvinna som var gift med Albert Einstein. De träffades 1896 på Polytechnikum Zürich, enda skolan i dåtid som tog emot kvinnor i vetenskap efter avslutat gymnasium. Och sen tillbringade de ungefär 20 år tillsammans som äkta makar. 1905 var ett år som var väldigt viktigt för dem. Delvis för att de avslutade studier. Inte så bra för Mileva, för att hon avslutade Polyteknikum men fick aldrig klar eller så hög betyg så att hon kunde studera vidare. Medan Albert med ungefär i samma ämne där de jobbade ihop fick godkänt och betyg som var tillräckligt att fortsätta studera vidare. Ja, ingen beundransvärd position för en kvinna då i vetenskap. Det här är en bok som kommer snart att komma ut om Mileva Maric Einstein, hennes liv, drama i bokform.
som är skriven av mig, Jelena Milan, som är producent, författare och spelar huvudrollen i föreställningen. Sen har vi en ny kollega som kommer att spela Albert Einstein. Det är Miloš Anđelković som kommer att hälsa er från Belgrad. Hello everyone, my name is Miloš Anđelković and I'm an actor from Belgrade. And I will be playing Albert Einstein, which is very important in this show, especially on the occasion of 100 years since Albert Einstein got his Nobel Prize for the works that he did also with his wife, Mileva Maric. So I think that the audience in Stockholm will be happy to meet this wonderful woman. Sen har vi Amalie Orfeldt, konstnärinna, underbar kvinna som målar och målar och skapar skulpturer som nu medverkar i våra projekt, tredje, fjärde projekt vi gör ihop. Och sen den underbara kostym som ni har sett, det är skapat av Dragan Ognjenović, fashion designer, creator, som medverkar i olika film- och teaterprojekt. Och musiken vi använder, det är, de säger att det är originalinspelning efter Mileva Einsteins spel. Han spelade fiol och hon spelade piano och de brukade sjunga, dansa och göra mycket saker tillsammans. Precis som de skapade vetenskaps grundläggande teorierna som skakade dåvarande värld ordentligt. På så sätt en kvinna värd att höra hennes historia, att jämföra hennes historia med kvinnor idag och att på något sätt se vad vi kan göra för att kanske saker i framtiden förändras. Bra. Thank you.